Hej och välkommen till det allra första avsnittet i Baitbox julkalender. Idag är det den 1 december. Jajamän. Och även den 1 advent. Så jag tycker vi tar och tänder ett ljus. Som man gör så fint på advent. Och idag så tänkte vi visa hur vi blandar en Baitbox-IPA i de nya glasen vi har tagit fram. Som har måttangivelser på sig. Och för de som inte vet så är det annars det är 4 delar öl och en del apelsinjuice då. I de här glasen så räcker det inte med en bira, utan man måste ha två. De här är rejäl. De är, för den som vill veta, 59 centiliter. Vad gör? Jag gjorde sådär när jag var på restaurang också. Kom och beställde. Och lurpa i sig. Lite mycket skumt. Ingen nöd. Och där har ni alltså en Baitbox-IPA serverad med ytspänning. Det är inte svårare än så. Men eftersom det är advent idag så är det också tävling. Den går ut som så. Vi har en köksvåg här. Det tävlingen går ut på, det är... Vad väger glaset med innehåll i gram, ska ni svara. Mm. På Instagram så kommenterar ni svaret och taggar två polare. Och är det så att det är fler som har svarat rätt? Så kommer vi lotta bland vinnarna. Och det ni vinner är vårt nya Baitbox-IPA-glas inklusive tub för transport. Ni har ända till på fredag på er att gissa, så ni har egentligen hela veckan. Så utser vi vinnaren på lördag. Kanon, ses vi imorgon. Ha det! Ha det!